Chacha-vloggen. Hej! Eller välkomna till en ny vlogg. Nu står vi här i hallen. Ska jag dra till Claes Olsson och handla lite på ICA, är tanken. Idag är det den 9 januari. Jag handlar på ICA. Just det, då till det. Ja, idag är det 9 januari. Fan vad kul. Och min mamma fyller år idag. Klockan är redan rätt mycket, jag tror den är 14 någonting, va? Ja, vi gick precis upp. Det gjorde vi inte. Mm. Vi har suttit och kollat Game of Thrones och käkat lunch typ. Brunch. Ja. Men nu ska vi till Claes Olsson som sagt och köpa kylskåpsförvaring är tanken. För jag har gjort upp en plan för kylskåp. Ingen minsta detalj. Japp. Hej! Hållet dit. Fri och fri. Det ser väldigt nice. Så har vi fyra. Okej, okay. Så här är vi kylen innan. Den är väldigt kaos just nu för att jag har hållit på mätt och rådat om allting. För vad vi ska köpa för lådor. Men det här är en före. Så ska jag visa hur jag tänker under tiden. Jag har inte beställt eller gjort några etiketter än till dem. Utan det får bli en senare grej att göra, tänker jag. Men som sagt, så här. Innan. Så här har vi vad jag har arbetat med. Det är 4 mediumlådor. 3 stycken slim och en Lazy Susan med snurrbricka. Så jag börjar väl packa i vad jag har tänkt. Så får ni se allt eftersom. Okej, så ungefär så här blir det. Jag skrotade idén med den här. Jag tyckte inte det blev bra. Så här är det ju lite tomt just nu. Jag tror jag ska göra så att jag köper en till, eller 2 till sådana här små. En för så här baser, typ gräddfil, crème fraîche, grädde. Och sen köra drickorna här i dörren istället, tror jag. Vi får se. Någonting sånt i alla fall. Här är det ju väldigt tomt, för här ska ju när Oliver har matlådor och jag har matlådor. Det ska ju stå där, så... ja. Här har vi då lite shakes och sånt, kvarg. Och här har vi frukt och grönt. Mat som förvaras i kyl, typ bacon. Korv, sådana grejer. Köttfärs om den inte är fryst och sånt. Baser, frukostlåda. Såser och dressingar och typ fonder och smaksättning. Typ, ja, lite sånt. Här vet jag inte riktigt vad jag ska göra just nu. Så det får vi återkomma till lite. Men som sagt, lämna tillbaka den Lazy Susan. Köp en till. Smal, 2 till smala, en här och en för typ sylter och sånt. Ja, det är väl det tror jag. I övrigt så är jag nöjd för tillfället. Okej, så nu har det blivit dags att baka lite. Så jag ska baka Camilla Hamids mjölkchokladsnittar hade jag tänkt. Och sen ska jag även baka kladdkakemuffins. För imorgon och på onsdag ska jag träffa tjejkompisar. Och då tänkte jag att allt blir väl bättre med lite fika. Så det är det jag ska göra nu. Klockan är 16:46 och vi ska åka hem till mamma och pappa typ 7. Så ja. Hur som, tänkte börja med mjölkchokladsnittarna. Så häng med.
med dig, kille. Den är från mig. Den är från dig? Mm. Från fina träffat. Mm, faktiskt. Att du alltid ska ha någon. Och jag gjorde nog dubbelknut på den kanske. Kan någon hämta en sax? Nej. Snutt lite grönt på den. Mm. Jag säger bara färg och material som mamma. Är det en hint att det är grönt? Det finns väl en annan färg? Det finns väl en annan färg? Åh! Åh, färg och material. Vide älskar detta material. Vill du gosa med mig? Nej. Åh, sjukt sköna. Japp. Wow! Jag har kvitt om det inte skulle funka eller om du vill byta eller något. Om jag inte kommer i dem, menar du? Ja, eller byta. Var de på övervåning eller undervåning? Undervåning. Ja, nu den. Nu den. Men det är från oss. Nej, inte ska. Kan du bara få för mig? Från oss fyra. Vet du vad? Ja, från oss fyra. Han sa att du är en fin hund, sa han. Han sa att du är en fin hund. Jag har tillsammans. Nej! Det är inte jag som har fått in det som... Jag tittade på honom, men det var inte han. Nej. Ta-da! Den är lite mindre än den andra. Vart eller vad? Mycket fint mönster, mörkgrå. Ja, så den är ju inte samma mönster som den andra. Och så är den mindre. Nej, jag tar inte helt. Då får jag 0,5. Ja, men då är det god inte. Ska jag läsa högt? Vem är det från? Rättis. Ja, men han står inte och äta så. Ja, det är min cue. Kvalitetstid har på sistone varit svårt att tänker få till. Tänker du att jag ska återanvända till kortet eller? Nej, det var min cue att du skulle öppna kortet så skulle jag börja läsa. Kvalitetstid har på sistone varit svårt att få till. Och vi känner nu att mer tid får inte gå till spill. Oh. Därför vi nu en kväll med dig ska boka in. Presenter kommer bli en riktig win-win. Inte nog med att du ska få umgås med favorittjejerna dina. Du ska också få klä upp dig och skina. För vi ihop ska äta och dricka gott. Restriktionerna avgör dock om det blir avskalat eller flott. Vi ser fram emot denna kväll något otroligt mycket och vi hoppas att det även ska falla dig i tycket. Mm. Vi älskar dig till morgonen tillbaka. Du är världens bästa man. Kram, Tuva och Saga. Du tog det som så här undertext i till. Det var kul att vara den sista. Thank you. Måste vi testa?